Ja, när jag lyssnade på presentationen här inne idag på upptaktsträffen så tycker jag att det var en ganska blygsam Andreas Appelgren angående Leksands förväntningar i år. Vad har du att säga om det? Ja, men det är bara ett andra år i högsta serien och ett viktigt år att hålla sig kvar med tanke på att man kommer göra om upp- och nedflyttningssystemet lite grann. Så att ja, våra målsättningar är att etablera Leksands IF i högsta serien och det är ett viktigt år. Vad ska en Leksands-supporter ha för förväntningar på er? Som vi spelade förra året, att vi ska kriga varje match och ta så mycket poäng som möjligt. Men vi ska samtidigt bli bättre än vad vi var förra året och förhoppningsvis spela lite mer anfallshockey än vi gjorde vissa perioder av förra året. 8 av 10 av de mest producerande spelarna har lämnat ligan. Är du en av dem som ska in och fylla den luckan och kommer vi hitta dig på topp 10 i poäng? Toppen i vinter? Jag hoppas det. Jag har ju den rollen i vårt lag att jag ska vara med och leda offensivt. Så att om Leksand är framgångsrika så hoppas jag att jag är en stor del av det. Har det att göra med att det är du som tar många steg framåt eller att produkten SHL har försämrats? Jag väljer att tro att det är jag som förbättrar mig själv. Som de pratar om där inne, det är många som lämnar men det är också många duktiga hockeyspelare som kommer hit och fyller de luckorna. Så att jag tror att vi kommer ha en bra serie i år också. Det låter som att du gillar att spela under press. Ja, det är utmanande. Hur har Leksand sett ut hittills, tycker du? Jag tycker vi har sett bra. Vissa matcher är sämre än andra, men vi har gjort några matcher där vi har spelat riktigt bra, tycker jag. Och tränar väldigt bra, så det är skönt att det ändå har funkat på matcherna också. Vilka tror du vinner SM-guld i år? Jag tror att Växjö har värvat väldigt bra. De kommer vara med där och hugga. Sen är det alltid svårt att säga hur, med skador och sånt. Men jag tror att de kommer vara en utmanare. Är det för att de är svårast att möta, ja, i det du vet på isen eller för, ja, vad du ser att de har värvat så här på förhand? Nej, det är nog mer vad man ser att de har värvat. För förra året så tyckte jag inte att de var svåraste laget att möta. Men många spelare ute i vissa lag och bra spelare in till Växjö och de har fått behålla, tror jag, ganska många som de ville behålla, så att de ser farliga ut. Om du fick plocka ut en spelare i ditt eget lag då som blir det här utropstecknet i vinter, vem är det? Jag tror att Brian Connolly på backen kommer vara med och göra en bra säsong. Mycket bra. Ja, stort tack.